Örebro. Quenneville. Quenneville. Möjlighet och Volden står för en första räddning och slipper göra någonting i andra läget. Möjlighet för kaptenen att inkassera första målet, men så blir det inte. Bra fart ifrån Plato. Väktarna gör det bra med till slut. Sekunden efter. Powerplayet är över. Då konstaterar vi att Hampus Plato är första målskytt för BIK Karlskoga den här säsongen. Krämer vill ha den. Han får den till sig och får landa för fullt. 2-0 BIK. Ett mål, målskytten inne, Plato. Och till sig den här. Oj, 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 gratis möjlighet. Och det är mål Örebro. Reducerat av Patrik Karlqvist. Oskarshamns inplockade. Inte någon vidare special teams säsong som helhet för detta Örebro. Så de kan göra det bättre under försäsongen. Nej, det blir utdelning till 3-1. Kristoffer Jansson är det som får göra det. Fisner brukar ju komma direkt. Oj, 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 skickligt spelat. Så det brukar ta vara på detta numerära överläge. Ja, det gör de. Karlqvist återigen. Och den här gången går det verkligen undan. Säsongens svagaste powerplay-lag i fjol. Tryck in här Karlskoga, så när det är mycket trafik så är det inte helt fel att skicka in den på det där viset på nytt. Och den styrs in till 4-2 Karlskoga. Edvardsen som är sist på den. Och en halv minuter återstår när det där skottet kommer och returen till 4-3. Örebro är med igen. Kanadensaren David Quenneville kan presentera sig för sin nya klubb. Och Skoga får undan. Det blir